Hej allesammans, jag har precis lagt upp min Look Fantastic månadsbox. Och idag tänkte jag även bjuda på den här. Det här är Estée Lauder's Look Fantastic Limited Edition box. Och jag har faktiskt lyckats att inte titta på en enda spoiler. Så jag har ingen aning om vad som är i Look Fantastic och Estée Lauder Limited Edition boxen. Look Fantastic gör ju sån här Limited Edition boxar ganska ofta. Vad jag vet, jag får inte riktigt alla, jag har fått den här hemskickad. Men jag får inte riktigt alla hemskickade. Sist så var det Alla hjärtans dagbox och jag vet att när som helst så kommer också påskägget, som brukar vara extremt populär, efterlängtad, you name it, så det borde komma nu i veckan någon gång. Men nu tycker jag att vi kör då. Det här är alltså Estée Lauder Look Fantastic Renew, Reignite och Hydrate box. Som satingen vad fin den här är, jag är så taggad. Jag har inte öppnat den här än. Som ni ser, jag har inte rört den. Men den här kartongen går också lite tilltuggad. Som vanligt så kommer alla Look Fantastic boxar med de här små pamfleten. Så om det är någonting jag undrar över specifikt så kan vi kika i den. Jag brukar som sagt inte spoila för mig själv innan. Och jag har lyckats låta bli. Det är Estée Lauder förpackningar, standard. Jag tror också att det är lite full size grejer och det är så roligt. Jag älskar Look Fantastic. Det första som jag tänkte att vi skulle ta upp, för att det ser jag direkt vad det är för någonting, det är en sheet mask. Och det här är Estée Lauder's Advanced Night Repair Concentrated Recovery Power Foil Mask. Vilket namn. Det här är alltså en tvådelad mask som man kan sätta på ansiktet. Jag vet inte om ni ser, men man sätter liksom en så här och en här nere. Det har jag verkligen tyckt om. Jag har flera andra masker som gör liknande då. Men det här är alltså deras Advanced Night Repair. Och det är deras bästsäljande serum. Jag har pratat om det på min kanal väldigt mycket tidigare. För det är ett av mina absoluta, verkligen favoritfuktserum. Det är ett helt fantastiskt serum. Så jag är jättetaggad på den här masken. Kanske får jag lyxa till med den här lite ikväll. Jag kanske rent av gör en liten Instagram tutorial med de här grejerna, beroende lite på vad jag får. Men superkul i alla fall. Estée Lauder Advanced Night Repair Mask. Det är nummer ett. Sen tar vi bara en kartong här. Nu ska vi se. Det här är den största tror jag i det. Och det här är Global Anti-Aging Estée Lauder Revitalizing Supreme Plus. Och det här är en power cream står det. Och den här tror jag är i full size. Åh, Estée Lauder har så jävla snygga burkar. Det är någon av mina influencerkompisar som älskar Estée Lauders hudvård. Är det kanske Josefin Smink? Kanske. Jag får med att hon pratar ganska mycket om... Nu, alltså, jag kanske har glömt. Men hon pratar ganska mycket om ett serum som är typ fasad, alltså det är typ ett oljeserum. Och jag för mig att det är den här att det är den här serien. Men skitkul i alla fall, det här är en full size cream. Det är 30 ml, va? Yes, 30 ml, och det är for all skin type. Apply all over face and neck, AM och PM. Perfekt över your repair serum. Så jättekul med en full size kräm. Där sätter ju redan standarden på hela boxen. Så sheet mask, full size kräm. It's looking good. Tar vi en liten burk. Det här är Advanced Night Repair Eye. Och det här är 3 ml. Så det här är mer ett lyxprov då. Och det här är alltså deras ögonkräm, eller deras typ superögonkräm. Och den här har jag testat innan. Och den här gillar jag jättemycket. Jag tror faktiskt till och med att jag har en sån här igång i mitt badrumsskåp just nu. Så det är jättekul. 3 ml är väldigt, väldigt mycket för en ögonkräm i ett prov. För att alltså man använder så lite ögonkräm. Och ja, men det är bara så nice. Så att den här kommer räcka mycket, mycket längre än vad man tror. Trots att förpackningen är så liten. Alltså, de här förpackningarna är så fruktansvärt fina och lyxiga. So much excited. Alltså verkligen. Nästa är, nu ska vi se, från Estée Lauder givetvis, Micro Essence. Det här är en treatment lotion för all skin type. Och det här tror jag är som en mixer mellan, lyxig förpackning, ändå ganska stor. Det här är typ, det här är en essence. Och det är alltså mer eller mindre typ en hybrid, eller vad man ska säga då, mellan ett serum och en toner. Den här har jag aldrig testat, jag har faktiskt inte ens sett den här. Nu ska vi se. Alla Estée Lauders produkter luktar gott. Alltså den har en väldigt Estée Lauder-ish doft. Alltså man känner på långt håll när någon har en Estée Lauder. Så den här känns ju kul på. Micro Essence, har inte heller testat. Mycket, mycket taggad. Också ganska schysst storlek faktiskt, måste jag säga. Det är någonting stort här också. Oj, jag trodde inte det var någon fler. Det här är Advanced Night Micro Cleansing Foam. Så det här är också en full size. Shit, jag trodde bara att det skulle vara en full size. Okej, den kommer med lite... så jäkla lyxig förpackning. Det här är alltså en rengöring till ansiktet. Och
Massage gently over damp skin. Rinse thoroughly with warm water. Much excited, den där slänger vi bort. Skitkul tycker jag. Jag har inte testat heller tror jag några rengöringar ifrån Estée Lauder. Och jag är inte jättestort fan utav rengöringsfoams just. Alltså just att de sluddrar lite, men ja men alltså excited, den här kommer jag också definitivt testa. Det känns som att jag måste göra en liten hudvårdstest på det här. Sedan tror jag att det är den sista produkten. Och det är inte så konstigt för att värdet hittills är sjukt. Det här är, åh oh, vad roligt, det är deras Advanced Night Repair. Det här är alltså serumet. Och den här har jag ju då haft, alltså jag vet inte hur många i full size. Och de här är inte billiga. Jag brukar köpa full size på 50 ml tror jag för över 1000 spänn. Men det är verkligen ett av mina absoluta, och då menar jag verkligen handen på hjärtat, bästa på marknaden, fuktserumet. Alltså de är så jävla bra. Och det här är en schysst storlek, det här är 7 ml, kommer räcka dig svinlänge. Svinbra. Hade jag inte gjort det som jag gjorde, att jag vill testa mycket nytt och prata med er både på Instagram och här, för jag gör väldigt väldigt mycket mer hudvård på min Instagram, då hade jag antagligen alltid haft den här i mitt badrumsskåp, för att jag tycker att det är ett helt sjukt, sjukt bra serum. Så himla roligt. Så det ingick alltså då första steget rengöring, sedan kör vi Essence serum, ögonkräm, dagkräm, och där är serumsteget också givetvis sheetmasken. Så det här tycker jag var en jättelyxig box, jättefin box, älskar Estée Lauders förpackningar, jag tycker de är snygga, de är classy. And I am excited, svin excited över att vi fick en full size kräm. Alltså jag vet inte riktigt vad den här kostar, men den kan inte vara, men gud, den kan inte vara billig, så mycket kan jag säga, samma sak med rengöringen och sånt. Så två full size sheetmasken och tre riktigt bra storlekar på resten, som gör att jag verkligen kan testa dem. Så jag är jättetaggad på de här. De får nog definitivt åka in i mitt badrumsskåp ganska pronto. Jag undrar vad värdet var på den här boxen, men svinbra box i alla fall. I'm much excited. Vad tycker ni om Estée Lauders produkter överlag? Har ni testat mycket? Alltså, det som jag tänker är att Estée Lauder kan uppfattas som lite tantigt. De försökte ju med det här Estée Edit för några år sedan, typ att göra lite mer hipline, ett hippt märke i Estée Lauder koncernen liksom. Men det verkar ha fläckat bort, för det finns inte längre att få tag i. Så det kanske är det här man vill ha om man betalar priserna för såna här grejer som Estée Lauder är. Då kanske man vill ha den här lite lyxigare, kanske lite tantiga filen, för att det upplevs som väldigt lyxigt liksom. Jag vet inte, vad tycker ni i alla fall? Jag vill gärna höra era åsikter. När är det här en box som ni har plockat upp? Är det någonting som ni är sugen på? Jag tror tyvärr att den här boxen redan är slutsåld. Men som sagt, håll gärna utkik på Lookfantastics sida, för att de gör mycket roliga limited edition boxar. Och som sagt, jag vet att man kan förbeställa ägget nu, och jag kommer att öppna den nästa vecka när den kommer. Och en liten liten spoiler för den videon, jag har ett extra att tävla ut till er, men det pratar vi om i den videon. Hoppas att ni är taggade i alla fall, ha en jättebra kväll. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!